Hej. Hej. Riksbanken sänkte ju nyligen räntan för andra gången. Och i Sverige är vi inne i en räntesänkningscykel. Och man pratar mycket om att småbolagen kommer dra nytta av de här räntesänkningarna. Och nu har jag ju med mig tre stycken småbolagsförvaltare. Så jag tänkte börja med dig, Marcus. Du har ju småbolagsfond Norden. Mm. Hur mår de svenska småbolagen? Har vi redan sett effekt av de här räntesänkningarna? De mår ju inte jättebra generellt sett just nu, men en del har ju börjat se omedelbara effekter av räntesänkningarna, och det är ju de högst skuldsatta bolagen då, som kanske har kort räntebindningstid. Men det kommer ju komma som ringar på vattnet efterhand, i och med att konsumenterna får mer i plånboken. Men också att bolag med mycket investeringsdriven efterfrågan kommer igång bättre. Och det är en ganska stor del av index, det är mer än halva index som är verkstad och konsument och fastigheter. Mm. Och Karin, du har ju småbolagsfond Europa. Vad skulle du säga, är de europeiska småbolagen generellt lika räntekänsliga som de svenska? Ja, men det är de ju. Det skiljer inte så mycket i bemärkelsen att de här högt belånade bolagen gynnas naturligtvis av lägre räntor. Sen är det ju många småbolag som kanske är lite sena i konjunkturcykeln och som lider lite grann av att makroekonomin går dåligt. Men de kommer ju hjälpas i förlängningen då av en lägre ränta och lite bättre makro om vi får det. Så det var bra. Och sen bolagen som då kanske har verksamhet som ligger en bit framåt i tiden. De kommer ju också kanske kunna hjälpas av att vi får igång investeringar och konsumtionen lite grann. Mm. Och du har small cap USA, Adam. Och USA har ju betydligt högre räntor får man ju säga än Sverige och Europa om man ser till ECB. De amerikanska småbolagen måste ju må jättedåligt, eller? Nej, men det tycker jag inte riktigt som grupp. Om man tittar på ett par års sikt så har de gått faktiskt lite bättre än de europeiska. Senaste året har de gått ungefär samma. Men det är väldigt stor skillnad mellan olika typer av bolag. Många konsumentbolag har haft det väldigt tufft, speciellt när det gäller lite större kapitalvaror. Sen var det också väldigt många bolag som kom in på börsen 2021. Många kanske inte riktigt har bevisat sig själva. Det var mycket techbolag som var ganska unga som också kom in på en ganska hög värdering. De har haft det väldigt tufft. Några som har haft det lite lättare kanske är amerikanska industribolag där man kanske har överraskats lite över efterfrågan. Mycket på grund av att det är ganska stora infrastrukturpaket i USA just nu. Samt att många amerikanska bolag investerar mer i USA idag än vad de gjorde tidigare. Just på grund av de politiska spänningarna som finns mellan USA och Kina. Så där kan man säga att de amerikanska småbolagen har ändå gynnats av den här deglobaliseringstrenden ja, som vi det sett. Ja, tycker jag faktiskt. Ja. Och Marcus, du har ju som sagt varit hela Norden som universum, inte bara Sverige. Ser du någon skillnad mellan de andra länderna och Sverige? Det är ganska stora skillnader mellan de olika nordiska länderna, även om vi har samma kan säga, underliggande corporate governance och kultur. Sverige är mycket mer verkstad och fastighet. Danmark och Norge har ganska många små noterade banker, vilket vi inte har i Sverige. Sen har ju Danmark en stor läkemedelsindustri. Och Norge har ju mycket oljerelaterat, som vi dock inte investerar i av hållbarhetsskäl. Men det är stora skillnader, ja. Mm. Och har de då påverkats av de här stigande räntorna på olika sätt, skulle du säga? Ja, den här gången har vi verkligen sett eftersom det har varit externa faktorer som har drivit avkastning väldigt mycket. Så att under perioden 2019 till 2021 så gick ju svenska småbolag klart starkast i en lågräntemiljö och låg inflation. Men 22 när kriget kom, inflationen gick upp, räntan gick upp, mycket råvarupris gick upp, då gick ju genast Danmark och Norge bättre. Då de har den typen av bolag som passar bättre i den miljön. Sen 23, då kom ju rekylen i Sverige när det värsta hade varit över. Och Danmark fortsätter gå bra och i år så har ju Danmark fortsatt att gå som det ledande landet. Mm. Och det är ju drivet av deras framgångsrika läkemedelsindustri. Mm. Så där kan man verkligen se lite olika sektorer som är nischer. Definitivt. Och det är lite, har varit hela havet stormar. Ja, spännande. Och Karin, om man tittar till de olika europeiska ekonomierna, för det skiljer sig en del också, utgår från Europa, så har jag läst att Tysklands ekonomi har det ganska jobbigt nu. Ja, Tysklands ekonomi har ju länge varit byggt på tillgång till billig energi. Man har en ganska stor industrisektor som bygger på billig energi, och den billiga energin har man fått från Ryssland i form av rysk gas. Och det har även subventionerat konsumenten i viss mån i Tyskland. Men det här finns ju då inte riktigt kvar på samma sätt idag som man har varit
jobbat hårt på att försöka bygga bort det, men det kommer naturligtvis ta tid att omstrukturera sig i ekonomin. Så de kämpar ju lite då av den anledningen. Sen tittar man längre söderut så är det ju länder som Spanien som ändå har gynnats lite av en bättre turism. Och det är klart, kommer räntorna ner så kanske vi får ytterligare lite starkare konsument på turistsidan. De har ju å andra sidan haft en mycket bättre utveckling. Där har inflationen inte alls varit lika hög och vi har sett en gradvis förbättrande BNP-tillväxt till exempel. Så att det, där är det ju stor skillnad. Så att det är väl de två stora som kanske sticker ut så. Och har vi, hur gör du när du ska välja vilka bolag du ska investera i? Hur mycket kollar du på konjunkturen eller liksom de lokala förutsättningarna i det landet? Alltså, vi investerar ju generellt i bolag, mer så än i ekonomier. Så att bolagen blir det viktiga, och det är inte självklart att ett bolag som är börsnoterat i Holland också är verksamt i Holland. Utan vi äger till exempel ett motsvarande Apotea fast det är i Tyskland, men det är ju börsnoterat i Holland. Så att, det finns ju väldigt olika saker att investera i på olika börser. Sen är det väl om det är något land som är väldigt duktigt på att ge förmåner i form av incitament för vissa affärsverksamheter till exempel, som gör att de här bolagen har ett bra avstamp ute i övriga världen. Då kan ju det vara intressant, men annars är det generellt mer bolagsdrivet än vad det är landdrivet då, skulle jag säga. Och Adam, du var inne lite här på techbolag inom amerikanska småbolag. Annars brukar vi prata om de här stora amerikanska techbolagen och hur Magnificent Seven styrt utvecklingen både på den amerikanska börsen men också i hela världen. Finns det några andra intressanta amerikanska småbolag? Det finns väldigt många intressanta småbolag i USA, och det är det som är så kul också med att placera i USA, att det finns otroligt många bolag att välja mellan. Det gäller bara att öppet sinne och vara nyfiken och åka ut och träffa dem. Jag brukar säga att det gäller att vända på stenar hela tiden för att hitta nästa års vinnare. Det jobbet man gör idag är det som kommer ge avtryck i fonden kommande år. Skulle du säga att din största utmaning är att hitta vilka bolag? Ja, absolut, absolut. För att det finns så många bra, eller? Det finns väldigt många bra, men sen är det också liksom alltid en balans mellan kvalitet, tillväxt och värdering i bolagen. Så det gäller ju också att hitta bolag som kanske inte alla andra har hittat redan för att hitta nästa vinnare, skulle jag säga. Tack så mycket. Tack.